Jag har en dator som säljs med 5 rabatt. Vilket uttryck motsvarar priset med rabatt om ursprungspriset var x kronor. Och Om jag har 5 rabatt, vilken förändringsfaktor har vi då? Ja, från början har vi 100 och Sen ska vi ta bort 5 av varans pris. Då har vi kvar 95 av varans pris. Och Förändringsfaktor här det är ju detsamma som 0,95. Så förändringsfaktorn är 0,95. Och Om jag tar den här förändringsfaktorn och multiplicerar det med priset så får man ju det nya priset efter den här 5 sänkningen. sänkningen. Vad motsvarar det då? Jo, det måste ju då vara den här, det måste ju vara A. här. Så A är lika med 0,95X. Inget av de här andra tre motsvarar då en eh, prissänkning med 5 Och att man kan då ta reda på vad eh, priset på den här produkten är med hjälp av någon av dem. Det går inte. Utan det är bara A som klarar av det.